Hallå blubbor, jättegege och välkomna till en ny video på kanalen. Vi ska kasta oss in i Fortnite strax, men så här är det. Alla har ju väntat på en grej de senaste dagarna, eller de senaste veckorna kanske. Det är någonting som är i Jönköping, va? Men det brukar kallas för, ja det gör det i år också, DreamHack. Lördag, söndag, måndag. Jag hoppas ni löser att ni är där på måndag, för den här videon är i samarbete med Komplett och Acer Predator. Jag kommer vara i deras booth Dreamland nu på måndag från klockan 11 till typisk 2. Och jag vill att ni kommer dit, jag vill att ni hänger med mig, men det är inte bara hänga. Det är inte bara gött, det är inte bara snack, kanske ta en bild, snacka med mig liksom, utan vi ska också lira spel. De kommer ladda upp de här nya Triton-datorerna, till exempel Triton 500, och jag ska berätta lite om dem, de är sick, men de kommer ladda upp de här. Fyra battle stations, vi ska lira Quake 2 mot varann. Vinnarna samlar på sig coins och så kan man vara med i lotteriet, tävlingar i boothet. Man kan samla på sig de här, vinna feta priser, vilket är sjukt grymt. Så kom dit från klockan 11, får chansen att träffa mig alltså på DreamHack Jönköping. De här datorerna var Team GG. Nu sitter man inte i burkar stora som berg, utan det är laptops vi snackar om. Och det är sjukt att det sitter i 7 år. Vi har 2060 grafikkort, 2080 grafikkort. Och så rullar de med på 144 Hz skärm på en laptop. Det är sinnes. Och det kommer bli grymt kul att sitta där och lira med. Jag menar, man får sjuka framerates i spelen man lirar. Det är G-Sync, det är allt. Det är upp över öronen med feta gaming specs. Och ja, men kom dit och bara testa dem. Häng med mig och bara umgås i Acer Predator Komplett boothen på måndag klockan 11. Sen såklart så vill jag rulla en liten kort trailer nu kring just de här laptopsen, så ni kan se lite mer info. Och vill ni läsa ännu mer om dem, ja men då finns en länk i beskrivningen såklart. Men om inte annat så rullar vi Fortnite, kolla nya patchen va, och se om vi kan kolla den här grenade launchen eller något sånt där. Och sen syns vi på måndag, hoppas jag. Okej, nu rullar vi vanliga gaming-videon. Tack för att ni har lyssnat. Alltså det är ju det här. Det är... Ser ni? Level 12 i Battle Pass. Förstår ni hur lite jag har spelat? Och jag brukar aldrig bry mig om patch notes. Och jag bara säger nej, varför ska jag bry mig om patch notes? Men idag så tänkte jag att säga, okej, alla verkar vara väldigt fundersamma över varför de har lagt in en granatkastare. Jag tänker då därmed att den kanske är något för mig, va? Som har noobtubat i MV2 genom mina dagar. Vi ska se news någonstans. Här har vi den. Proximity grenade launcher. It's not a horseshoe or a hand grenade, but close still counts. Så vi ska se solo. Antar jag att vi ska se. Vi ska se om vi hittar den. Och hur långt vi kan komma i matcher. Vinna är ju lika med noll i det här. Det gör jag ju inte. Men om vi kan ha kul så har vi kul. Och det är alltid nyttigt. Jag vill hitta den där i alla fall, se om vi kan få tag i en proximity grenade launcher. Det hade ju varit något. Vad tycker ni om itemet? Ni har garanterat spelat med det redan, ni som kollar på den här videon. 100% att ni har lirat med det. Då är frågan, vart ska vi? Vart ska vi flyga för att vi tänker att, ja men här. Här finns det nog. Plessen känns som fett många flyger. Ska vi flyga bort till megamål eller? Vi tar oss till megamål. Får vi se om det är fler som landar där, eller får vi får vara själva. Så vi säger tack och hej lepastej. Drar iväg med bussen. Alltså. Nu ni, det här blir spännande. Det här blir riktigt spännande att se. För Olleman i egen hög person ska se om han kan lösa det här, va. Innan DreamHack så preppar man sig lite grann så här och bara försöker bli lite bättre på gaming. Vad tror vi då? Om vi glider ner. Men jag vill bara hitta den här.
trodde det var Dirrensson. Det hade ändå varit sinnes, men vi plockar ju en tjorre, vilket alltid är nice. Ja. Den snubben hoppar ju där. Oh! Vad är det? För insane start loot vi har, va? Det är bara att vi måste vara med lite här. Hur tar man sig dit upp, hade du tänkt då? Där, ja. Kolla där, ja. Nej! Alltså, man vill ju bara få tag i en. Alltså, hur lirar man helst här? Lirar man... Jag vet ju att många gillar att lira drumgun som typ primary. Jo! Nej, det var en tactical assault rifle. Vi kör vanliga. Det är OG att köra vanliga, jajamän. Alltid något med två stora shields i alla fall. Klunkar vi oss dem. Kommer det någon? Nej. Hör jag dåligt eller vad är det för någonting? Nej, men alltså det måste ha varit en här. Ja. Wey! Kommer någon mer? Lät det som i alla fall. Ja. Woo! Okej, vänta, vad är det här för folk? Proximity? Nope. Men en fin AR till. Varför kan inte alla motståndare vara... Var så där? Det hade varit mycket bättre. Men ingen av dem har heller nya Vad tror vi då? Kommer vi hitta den här i slutändan? Kommer vi få tag i den? Vi kollar doghouse innan. Vi är ju i cirkeln, så vi har ingen bråttom liksom. Jag har antagligen inte ens lootat allt i det där målet. Men det här är en sniper. Det vill vi inte ha. Inte den i alla fall. I guess det är bara att dra vidare. Kan ju fortfarande finnas i de här. Alltså... Hur... Var den bara i... Legendary, eller var den i Epic också kanske? Dubbla extra shields, tackar ta emot. Där har vi en sån, där har vi en kista i alla fall, vi drar dit då. Och där har vi en sån, men det har vi redan en, så det behöver vi inte en till. Kom igen då! Hur många kan man stäcka? Tre, man kan stäcka tre, jaha. Har inte jag spelat på länge, om jag blir förvånad över att man kan stäcka tre kanske. Det är inte bra det här. Det är inte bra det här, Team GG! Jag vill bara hitta en sån där. Är någon på väg upp? Oj! Någon uppe i basen där borta, det blir bra det. Den ska jag inte få vara med och leka mer, så är det ju. Man kan glida in i en sista minuten fight och bara hallå! Här är jag, från Le Mans! Jajamän, se på mig, hej! Ja, dumt kanske? Ja, det här kommer jag förlora. Alltså, vad gör jag just nu? Oh, han shadowbombar alltså. Men grejen är, han är ju kvar. Här är han. Aj. Nej. Way! Åh, vad jag är sämst. Oh my god. Jag är alltså ruggigt rutten på det här spelet alltså. Kanske vi hittar någon mer kotter då. Alltså grejen är, de med en sån där är antagligen rätt vassa också. Den lär ju ha varit väldigt udda. Den lär ju liksom, oj. Ah! Och hej då. Det där var nog det bästa jag kunde göra just nu. Amen. Vi tar oss hit bort. Vi överlever än så länge. Segla ner och sätta oss här. Här har ju någon noll koll på att vi är. Okej. Hur är det ens möjligt? Okej, där är någon. Har de fight? Eller chillaxar de där uppe? Oh, någon från skogen, eller? Verkligen close måste det ha varit. Det jobbiga är om vi dör nu. Vart är han? Vart är det, sniper dude? Där borta har vi honom, ja.
Okej, där är någon i alla fall. Han sitter uppe i trädet. Skämtar du med mig? Wow. Jaha, ja. Men vad är, alltså jag är så dålig. Och jag blir så stressad så det är helt brutalt. Han hade den nya. No! Ta den nya då, kom igen. Kom igen. Ja, ja, vi levlade upp i alla fall. Ska vi ta en match till? Det kan vi göra i samma video här. Det blir ju dunder. Hurray. Frollman, du är så duktig på det här spelet. Ja, men helt, helt absolut katastrof är du. Men, tre kills. Jag skulle behöva en duo-partner. Det får vi ta längre fram, för nu behöver jag spela in det här på en gång och då hinner man inte fråga något. Så är det. Lazy Lagoon var det ju länge som man var i. Ska man hoppa dit kanske? Ett litet off-spot. Eller länge sedan. Det är knappt att jag någonsin har landat där. Det är lite så känslan är över det mesta. Men vad gör det liksom? Kul har man i alla fall. Det är ju det som är det viktiga. Var det ett dåligt dropp, Florman? Oh, damn, vad många det är som landar där. What? Här är ju någon mer som är sugen på Lazy Lagoon, så är det ju. Frågan är, vem av oss kommer först hit? Och vilken del satsar ni på? Så där gör vi istället. Det blir bra det. Vi slåss underifrån. Nähä? Aj, aj. Där ja. Där ja. Hej då! Åh, hej då! Åh, hej då! Ja, det skadades ingenting här där. Vart? Where are you peeking? Ja, ja. Aj, okej. Okay. Där uppe alltså. Nu kommer ju den där också. Pang! Nej, jag vågar inte. Där ja. Damn, vi startar ju hett ändå. Eller? Lite någorlunda hett ändå, eller? Ja, men det gör vi ju. Men vi har fortfarande inte hittat den där. Men inte fortfarande, eller? Nej, okej. Okay. Var det någonting vi behövde häva? En tjorre låg det häva? Alltså grejen är, man kommer ju aldrig orka leta efter allting här. Var den personen, hade den koll på mig, eller? Nope. Den drog igen, alltså. Där ja, vi börjar med att skjuta den snubben. Vad i? Okej, okay. Så vi fick en snubbe som stod. Jag förstår. Absolut noll just nu. Kan inte han bara flyt och luta? Det är ju en sån där. Kom igen, en lila. Fanns den i lila? Vällans massa loot på den här killen däremot. Så är det ju. Boink. Kom igen. Boink. Ja, ja, nej. Nope. Jag fattar ingenting. Jag förstår verkligen ingenting. Ah, ja, vi har tre kills. Det är 27 pers kvar. Ja, vi har lite att jobba på. Men det är ändå inte liksom. Det känns ju inte katastrofalt liksom. Men det är inga vettiga lidare vi har mött. Så är det ju. Jag gärna vill att se någon lite så efterslänga löpare på kanten här. Va, som bara kommer krypande och är sugen på en klassisk Battle Royale fight. Vi håller utkik. Och så kolla nu. Det var ju bra, Frolleman. Bra att du råkar skjuta. Jag har ingen aning, eller? Nej. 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 Oh my god, vad jag är sämst. Oh, Jesus. Jag har en, har inte jag en sån här eller? Här, få upp lite full HP.
Vad gör jag för någonting? Alltså, är det typ bättre med en sån där, eller? I just want a new patch, you know. No, not the new patch. The new gun, you know. I want the new gun, you know. Okay, yes, yes. Det här är ju en idiot push. Oh shit. Där är jag. Kom igen Frolleman, du kan inte dö den här fighten. Du kan inte förlora. Aj. Vi har 3 HP. Vi har 3 HP. Vi är så körda. Den står still. Aj, där ligger det massa loot. Där ligger en chaggag, ja. Vad det jag hade för mig. Jaha du. Kolla! Frolleman making moves! Det var nära att jag failade dunderhårt på den där förra snubben dock. Dra mig baklänges alltså. Okej, så där är det ju någon. Jag måste hålla koll åt det här hållet. Det är det som är det läskiga. Vem är det som håller på och snipar förresten? Ohoho! Ja, det är jag som i och för sig måste pusha mot dig. Så är det ju, men... Vi tar väl den här vägen då. Så gör han. Ja, men du skämtar. Vänta, hur kunde han picka upp? Hade jag inte tagit chaggen helt? Nej. Okej, alltså jag dubbelshowar ju verkligen. Hur värdelös jag är på spelet. Hoppas vi syns på DreamHack. Era små krabater som har kollat på den här videon. Simma lugnt. Det blev en patch utan något nytt vapen. Skitsam. Okej. Hörs.